En tung guldkandidat är Joakim Laxå, SM-vinnare i fjol och tillika nordisk mästare. Han tävlar i 105 kilos klassen. Det kändes betydligt mer bekvämt. Jo, men 10 kilo till då. Lite jävlar än annars. Jag dras ju fortfarande lite grann med ett lite halvtrasigt lår. Men det har funkat faktiskt riktigt bra. Så. Nej, det känns bra. Det ska bli riktigt spännande att åka ner till Falun och tävla. I samma viktig klass tävlar också den betydligt yngre Lars Berglund. Han har haft svenska rekordet i marklyft där han klarat 325,5 kilo. Hur är formen just nu? Si och så, om jag ska vara ärlig. Det brukar vara så inför tävling. Man har lite svårt att bestämma sig om den är bra eller dålig. Men i regel brukar man bli bra på tävlingsdagen, vilket är det viktigaste. Betydligt lättare, men en minst lika tung toppkandidat är Emma Björklund i 63 kilo. Hon har som Joakim Laxå ett nordiskt guld men kan också stoltsera med hela 3 SM-guld. Och det svenska rekordet i knäböj med 187,5 kilo. Så träningen har väl gått lite sisådär, men nu på slutet så börjar det stämma. Och idag så fick jag det kvittot jag hoppades på att jag skulle få så här i slutskedet. Så att det ser väldigt ljus ut inför lördagen. Gemensamt för alla tre är att det är en sak som gäller till helgen. SM-guld. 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 Ja, men det gick ju bra.